Då säger vi hjärtligt välkommen till dig som har valt att knappa in dig på telefon eller på datorn för att vara med oss den här gången på vår sångsamling här i Betels lustgård. Om du finns på nära håll så är du välkommen. Om du finns utöver landet eller i något av våra grannländer så är du varmt välkommen. Och om du finns ännu längre bort, som vi vet att vi har några vänner som är ganska långt bort, så känn er välkommen. Vi är så glada för att vi kan ha den här kontakten, även om vi helst skulle vilja träffas personligen. Men det kan bli de tillfällena också. Känn er varmt välkomna till vår sångsamling. Vi ska börja med att sjunga en kör. O vad jag älskar Jesus, varje stund han är mig när. Sjung med oss om du känner igen det. Jesus på skyen, precis som det lovat. Tack att tiden närmar sig. Nu ber vi för dem som lyssnar på oss. Vi ber för andra också, att de ska vara redo när Jesus kommer. Tack att vi får lyfta upp Israels folk, judarna. Som står i en fruktansvärd kamp just nu. En kamp egentligen mot hela världen. Men du har alltid dina händer. Du har vunnit sig av Jesus och den segern kan ingen
ta ifrån oss. Det kan ingen ta ifrån ditt folk. Nu ber vi om välsignelse över det här mötet. Välsignelse över dem som lyssnar. Välsignelse för framtiden. Tack Jesus. Vi har valt som tema för det här, den här sångstunden, livets mening är Jesus. Eller man kan säga, meningen med livet är Jesus. Och det hoppas vi ska stå fram ganska klart i både sånger och bibelord, att den verkliga meningen med allt som rör vårt liv och vår framtid och vår evighet, det är Jesus. Det är på honom allt beror. Och vi ska få lyssna till de första tre bibelorden som också visar på hur viktiga och hur Gud ser på varje människa. Det är Elisabet och Gunvor och Noomi som läst de första. Psalm 139, vers 5 och 6. Du omsluter mig på alla sidor och håller mig i din hand. En sådan kunskap är mig alltför underbar. Den är så hög att jag ej kan förstå den. Ja, jag ska då läsa från samma psalm, 139, vers 13 och 14. Du har skapat mina njurar. Du sammanvävde mig i moderlivet. Jag tackar dig för att jag är så underbart skapad. Jag underbara är dina verk. Min själ vet det så väl. Jag ska bygga på det i psalm 139, verserna 15 och 16. Benen i min kropp var ej osynliga för dig. När jag formades i det fördolda, när jag bildades i jordens djup. Dina ögon såg mig när jag ännu var ett outvecklat foster. Alla mina dagar blev skrivna. Det är ju så att många människor känner att det finns liksom ingen mening med deras liv. Planen är ganska diffus. Man famlar sig fram och känner att man är betydelselös i det stora hela. Och när det som händer ute i vår värld gör ju också att man känner sig ganska liten. Men då är det fantastiskt att få höra de här orden som jag har lyssnat till nu. Hur Gud har sett oss innan vi ens fanns till. Visst är det fantastiskt att hans ögon såg oss innan vi ens formades. Och inte bara det att han såg oss. Han hade en plan med våra liv. Och framförallt, han älskade oss. Och det vill vi att alla som hör våra sånger och våra bibelord vi ska läsa ska komma ihåg. I vilken situation man än är. Du är älskad av Gud. Därför att du är skapad av Gud. Och han har en sån fantastisk plan med varje människa. Den sång som vi ska sjunga nu, den har som rubrik, han fann mig. Och det står i den första versen, precis som jag tror att många människor kände. Förr var livet fyllt av oro. Bjöd mig bara gråtristess. Tänk vad många som upplevde så. Man kanske har allting omkring sig egentligen. Men det känns bara oro i invärtes och tristess. Men då säger den här sångförfattaren, men en dag så mötte jag Jesus. Och mitt liv är förändrat. Jag är inte densamme sedan dess. Och det är vår önskan att många ska kunna stämma in i den här bekännelsen. Så känner du igen sången så sjung med oss, annars så får du bara följa med i texten. Thank you.
sjöng ju den här sången. Nu har livet mål och mening. Tacksamt Gud jag tjänar vill. Och jag tror att vi som är med här, vi kan instämma i det, det vittnesbördet. Att när vi mötte Jesus, vi var ju i olika kanske sammanhang. Men när vi mötte Jesus och fick en tro på att han fanns, att han hade dött för oss och uppstått för oss, då fick vårt liv ett mål och en mening. Det är så fantastiskt. Och tänk att det är så för varenda en som kom till Jesus. Nu ska vi få lyssna till ytterligare två bibelord. Det är Ester och Ann-Marie som ska läsa dem. Läser från Jeremia, första kapitel, fjärde, femte versen. Herrens ord kom till mig. Han sade, innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Och innan du kom fram ur moderskötet helgade jag dig. Jag satte dig till en profet för folken. Från Matteus 4, verserna 18 och 20. När Jesus vandrade omkring ut med Galileiska sjön fick han se två bröder, Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas, kasta ut nät i sjön, för det var fiskare. Han sade till dem, följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Genast så lämnade de näten och följde honom. Här fick vi två exempel, ett ifrån Gamla testamentet och ett ifrån Nya testamentet. Men det var samma innehåll. Den här planen som Gud hade, en fantastisk plan. För i första hand, det som vi hörde, det var Jeremia. Han skulle få vara en Guds profet. Han var ung och han sa, jag är inte säker på att jag kan tala så det bra. Men Gud sa, jag ska vara med dig. Och jag ska låta mitt ord gå i fullbordan. Och när han gick, precis som hur Ann-Marie läste, och kallade lärjungarna, de här fiskarbröderna, de var inte vana att stå och tala inför människor på det sättet. De var ju fiskare och kände till det arbetet. Men Gud såg någonting i deras liv som han hade lagt ner. Som ska få tjäna Guds rike. Och så är det för oss allesammans. Vi är så olika. Men vi har alla en uppgift som har betydelse för andra och för Guds rike. Nu ska vi få lyssna till en duettsång utav Nomi och Ester. Varsågod. Mitt hjärta grips när jag
störst betydelse. Vi ska be att få lyssna till ytterligare två bibelord. Det är Barbro och John Gunnar. Varsågod. Jag läser från Johannes 10, 27 och 28 versen. Mina får lyssnar till min röst och jag känner den och de följer mig. Jag ger dem evigt liv och de ska aldrig någonsin gå förlorade. Och ingen ska rycka dem ur din hand. Och jag läser från Johannes 12 och 26. Om någon vill tjäna mig ska han följa mig. Och där jag är kommer också min tjänare att vara. Om någon tjänar mig ska min fader ära honom. Vi hörde ju i sången om namnet Jesus. Det står, det löste mig från syndens slaveri. Och det är det som det handlar om också i den här sången av Åke Samuelsen. Han säger ju det, jag kan aldrig glömma när jag fick frid med Gud. Och så sjöng i kören, jag är härligt löst och fri från syndens slaveri. Och då blir det som vi hörde i bibelorden. När vi har blivit befriade, då får vi följa Jesus. Det är inte att stå på avstånd och säga att man har en massa teorier om vem Gud är och vad Jesus har sagt och vad han vill. Utan vi får följa honom, steg för steg. Det är det som är livets mening och som gör att det blir så spännande. Och jag skulle önska att du hade hört när vi samtalar ibland om vad vi har varit med om. Vilka upplevelser, vilka äventyr som Gud har lett oss en och en på. Och man har sett ibland kanske ingen lösning. Men Gud har haft en lösning. När det var liksom rätt tillfälle, då har han öppnat möjligheternas dörr. Så nu ska vi sjunga med Åke Samuelsens text om att jag är härligt löst om tid. Jesus.
annat vittnesbörd från högsången. Jesus hör att han är med. Det känns underbart. Och jag har aldrig ångrat att jag valde Jesus. Mm. För att jag har haft i livet är inte lätt alla gånger. Och jag har ju varit vuxit upp på landet. Jag var ett bondpojke och när jag var 18 år tog jag över föräldrarnas gård. Och det hörde saken också att det här lantbruket låg i fjällnära natur. Så att vi hade en höjd på 650 meter över havet. Och det är ju inte precis lättodlat i sådana miljöer. Det är inte som i kusten och sådana här saker. Det har varit mycket beroende av väder och vind. Och många gånger funderade man ju på vårkanten och det regnade och var helt omöjligt. Att hur egentligen var det någon idé och så egentligen. Men det är ju som i Bibeln det står, så i alla möjliga situationer. Vi sådde och la i Jesu händer att det här skulle bli en skör. Och litade på det. För att det är ju det enda man kan göra i sådana här situationer. Man kan ju ingenting göra av det själv. Och många gånger hände det ju också att kor blev sjuka. Ja, och det var ju inte precis i tider då veterinär var på plats. Så det var ju ibland som var här jour och då kunde det vara långt till veterinär. Då fick man ta händerna och lägga på kon och be över att de skulle då klara sig tills veterinären kom. Och det hände till och med att kor blev friska då i badfrån. Så att man får aldrig glömma att Jesus är med. Ibland får man inte bönesvar och man kan inte veta varför inte bönesvaret kommer. Men det är sådana saker som vi får lägga i Guds hand. Det kan ju inte grubbla på varför inte fick bönesvar. Men det kan alltid gå till honom. Hur det än är så har vi möjlighet att be till honom i alla dagar och alla situationer. Det var lite kort jag ville säga. Det är alltid så intressant att höra personliga vittnesbörd. Nu ska vi lyssna till två bibelord till. Det är Per-Åke och Jan som ska läsa dem. Då läser jag från 1 Johannes kapitel 3, verserna 1-2. Se vilken kärlek Fadern har skänkt oss, att vi får kallas Guds barn. Och det är vi också. Världen känner oss inte, därför att den inte har lärt känna honom. Mina älskare, vi är nu Guds barn, och vad ska vi bli är ännu inte uppenbarat. Men vi vet att när han uppenbaras kommer vi att bli lika honom, till då får vi se honom sådan han är. Och jag ska läsa från Johannes första kapitel och vers 9-10. Så uppenbarades Guds kärlek till oss att han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Kärleken består inte att vi har älskat Gud utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Ja. Vilka fantastiska ord. Tänk hur Gud har älskat varje enskild människa. Och då kan man sjunga som i den här sången vi nu ska sjunga. Det är också en Åke Samuelsen sång. Jesus är livet för mig. Och han säger ju det sorgsen så ofta i världen jag var. Tung var den börda av synd som jag bar. Men då det korset jag lyfte min blick, frid i mitt hjärta jag fick. När man förstår att det är någon som har burit en skuld och förlåt den, då blir det liksom frid i hjärta. Det är inte mediciner och terapier och sånt som kan verkligen förändra en människas inre.
utan det är när vi förstår hur älskade vi är av Gud och vad han har gjort för oss, som vi hör i de här bibelorden. Känner vi en sången som Åke skriver, så sjung med oss. Och han dog för alla.
för att de som lever inte längre ska leva för sig själva, utan för honom som har dött och uppstått för dem. När jag hörde det här bibelordet så kom jag att tänka på att det finns ju länder där man har dödsstraff. På olika sätt utför man det där när det är dags. Och då slog det med tanken, tänk på ett fängelse där just dödsdömda personer finns. Om det skulle komma fängelsedirektören skulle samla ihop dem allesammans och så skulle han säga: nu vet ni ju att ni har alla ett dödsstraff som är utmätt för er. Men nu har det blivit en förändring. Så att vi har bestämt att om en person dör för er alla, så då går ni fria från ert dödsstraff. Och jag skulle kunna tänka mig att det gick en suck genom hela samlingen utav de här fångarna. Nej, men det kan ju inte vara möjligt. Hur kan det ske? Att en, och bara en, dör i vårt ställe, så är vi frikända. Men, sa den här direktören, det är så att det frikännande blir bara giltigt för den som accepterar att någon har dött i deras ställe. Jag skulle ha blivit väldigt förvånad om någon har sagt: nej, det tror jag inte på. Det där, nej, det kan inte vara sant. Det kan inte gälla åtminstone mig. Utan det kanske inte kan gälla för någon annan, men inte för mig. Vad hörde vi i det här bibelordet? Vi är övertygade om att en har dött i allas ställe. Därför har alla dött. Ja, det var ju så. När Jesus kom till den här världen, för att Gud älskar varje människa som han har skapat och hade en plan för. Och Jesus dog i vårt ställe. Därför att vi skulle kunna bli fria ifrån vårt straff. Om vi tar emot och tror och tackar för att han har gjort det. Är det inte helt ofattbart att det är så? Och då står det ju här, vi hörde det, för att det som lever, alltså de frikända i det där fängelset, eller vi, inte ska leva för sig själva längre, utan för honom som har dött och uppstått för dem. Tänk så fantastiskt. Och då kan vi som har liksom vågat ta det här till oss, och jag hoppas att du också har gjort det, om du inte har gjort det, att du gör det. Då kan du sjunga med oss i den här fina sången vi ska sjunga nu. Jag älskar Jesus. Jag älskar Jesus. Och min kärlek blir allt starkare vardag. Vi ska sjunga den. Känner du igen den, då får du gärna sjunga med oss. Thank you.
gett oss evigt liv. Nu ska vi få lyssna till de två sista bibelorden. Det är Nils Arne och Robert som ska läsa dem. Ja, jag läser ifrån andra Korinterbrevet 5, verserna 18 och 19 i Jesu namn. Allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Ty Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser. Och han har anförtrott oss försoningens ord. Ja, men tack Jesus, tack Jesus. Och jag ska läsa ifrån andra Korintierbrevet kapitel 5, 20 och 21. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber och Kristi vägnar, låt försona er med Gud. Den som inte visste av synd, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd. För att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud. Tack Jesus. Vi har blivit anförtrodda försoningens ord och vi har fått försoningens tjänst. Vilka starka ord. Men det är därför att Gud har försonat världen med sig själv genom Kristus. Och det står ju, vi hörde i det sista bibelordet, att vi ber och Kristi vägnar, låt försona er med Gud. Och det, jag vill gå tillbaka till den där bilden jag liksom fick i mitt inre av de här dödsdömda fångarna och fängelsedirektören. När han har berättat att det fanns den här möjligheten till en försoning, att de skulle inte behöva ta sitt straff. Om han då såg att några reste sig upp och började gå mot utgången och skaka på huvudet och liksom markera det här. Det här tror vi inte, det är nog bara någon som vill lura oss. Så tror jag nästan att han skulle springa efter dem och säga, men det är sant. Ta tillvara på det här. Det är din möjlighet till att slippa ditt straff. Tänk, det är någon som vill dö i ditt ställe. Och samma känsla har vi. Vi vill så gärna med sånger och bibelord och med vittnesbörd understryka vad Gud har redan gjort i Jesus. Vi går mot påsk. Då ska vi minnas hur Jesus dog på korset för alla människor. Hur han uppstod för att bana väg in i himlen för alla som vill ta emot. Och därför säger vi, vi förmanar, vi uppmuntrar er. Vi säger, låt försona er med Gud. Ta emot det här erbjudandet. Vi har en sång som vi tycker mycket om och som vi brukar sjunga ganska ofta. Därför har jag Jesus kär. Vi kan inte nog liksom understryka det här. Vad han betyder för oss. Vad han har gjort i våra liv. Och om än det är som sångförfattaren skriver. Du kan ta allt jag äger. Allt vad människor har kär. Varje dyrbarhet som världen dig kan ge. För den kärlek Jesus ger mig överstiger allt och är utav större vikt än du och jag kan se. Och det vill vi verkligen hälsa vidare till dig, Johanna. Thank you.
avslutningen av våra sångstunder be tillsammans. För vi tycker att det är viktigt att ge ett tillfälle till den som har följt med oss på vår sångsamling och hört både sånger och bibelord, att själv fatta ett beslut. För det är ju så att ingen kan göra just den delen. Allt är ju klart. Jesus har gett sitt liv och köpt oss fria varenda en. Men vår uppgift är att tacka och ta emot. Och därför så vill vi alltid ge ett sånt tillfälle. Vi har en enkel bön. Vi brukar ibland kalla den för frälsningsbön eller överlåtelsebön. Och den kan du vara med och be i och ta emot det här glada budskapet att en har dött för alla. Du kommer att se texten på skärmen och då kan du be med oss. Samtidigt allesammans kan vi be den här bönen. Gud, nu kommer jag till dig. Jesus, jag tror att du är Guds son och att du dog och uppstod för mig. Förlåt mig alla mina synder. Nu öppnar jag mitt hjärta och tar emot dig som min Herre och Frälsare. Tack Fader i himlen för att jag nu är ditt barn. Amen. Om du var med och bad i den här bönen, då ska jag säga dig att det är glädje i himlen nu. För det står i Bibeln mer glädje över en enda människa som kom till tro än över 100 som inte behövde, för de har redan kanske tagit emot det. Men om du är den, så önskar vi dig verkligen Guds välsignelse. Det är det bästa beslut man kan ta. Och vi brukar försöka uppmana den som har bett frälsningsbön att gärna berätta det för någon. Därför att det gör att man känner liksom en sanktion i sitt inre också. Att det här var ett rätt och bra beslut jag tog, att bjuda in Jesus i mitt liv. Och om det finns en församling som i närheten som du känner dit kan jag gå, så får du där också både dela gemenskapen i bön, Bibeln, ordets undervisning. Och det är och den här liksom medmänskliga gemenskapen, det är också väldigt viktigt. Och skulle det vara så att du inte har någon som du känner att jag kan gå till, så får du gärna höra av dig till oss. Vi ska försöka stötta dig så gott vi kan. Och vi har en mailadress och den kan du se på skärmen alldeles strax. Den är inte något svår att komma ihåg. kontakt@segertonen.se. Och vill du så kan du gå in på vår blogg eller på vår sida som heter Sjung med eller en sida som heter Goda tankar. Och alla slutar på samma sätt. segertonen.se. Där finns det mycket läsvärt och som det kan vara till uppmuntran och stöd när man liksom är ny i tron. Ny på vägen brukar man säga, när man ska följa Jesus, då är det viktigt att man får både Guds ord och undervisning och att man kan få be tillsammans med någon. Sen brukar vi tipsa på två sidor som är enligt befria.nu och en som heter jesus.se. Och det är sidor med många människors vittnesbörd. Och det tycker jag också är så härligt att ta del av. För då känner man, jag är inte ensam. Det finns alltid någon som har varit i en snarlik situation som kanske du har varit. Så det är vårt tips till dig. Och nu ska vi sjunga en sång som avslutning. Min Jesus lever. Därför vill jag leva. Och så är det. Då kan man vara trygg också. För man vet att han ska leda oss hela vägen ända hem.
för han älskar mig. Och vi hoppas verkligen att du ska ha tagit in dig det här budskapet. Om du är en kristen och har det väldigt kämpigt just nu, kanske drabbad av olycka, sjukdom och sorg, så ska du veta att han älskar dig ändå. Vi hörde Kjell Inge nämnde, vi får inte alltid svar på våra böner på det sätt som vi har hoppats. Men glöm aldrig, han älskar dig. Han är nära hos dig varje stund. Och en dag så ska vi få tacka honom för att han har varit med oss hela vägen. Även de sträckor när vi inte såg det, när vi inte förstod det, när vi kände att det var bara hopplöst. Han var ändå där. Och det är vår hälsning till er alla som har varit med oss. Tack för den här gången. Välkommen tillbaka. Jesus dröm. Om vi är friska så vi kan vara med också. Så ser vi fram emot att få mötas igen. Tack och Gud välsigne oss allesammans.